Ուտով եմ հավատը շատ սիրում բանտանություն, շատ սիրությերի, մենտը խրեսի անդեր ամբող ժողական, սիրով, ոչ մի ոտնցությունը, ոչ մի շատ Lett vi står här idag. Det är detta hat och det inbjudna hatet mot armenier från turkar och azerer. Dessa länders befolkning är förslavade under dessa diktaturer. Vi vet att fake news, propaganda och fientlighet mot armenier är anledningen till deras hat. Erdogan är ute efter att förverkliga sina panturkiska visioner om stora ottomanska riket. Turkiets ledarskap under de senaste åren har försökt förverkliga detta. Och de använder just nu Azerbaijan som en bräda i sitt spel. Låt mig återigen påminna om att Artsakh och Armenien står i vägen för dessa planer. Thank you.